Nej, men hej på dig. Jag tänkte vi skulle ta och använda lite grann. Vi har ju gjort en POP och vi har en databasserver och POP med admin. Vi har gjort en användare i POP med admin och via POP med admin så har vi också sett till att skapa en databas och fylla den med lite data. Jag tänkte vi skulle ta och testa och göra på ett litet POP-skript som skriver ut saker och ting som finns i min databas. Så hur gör vi det då? Steg nummer ett verkar vara rimligt att starta igång min server. Jag kör igång den här i headless start för att på det sättet kunna helt sonika se till att maskinen ligger i bakgrunden. Så nu kör vi igång den i headless start och väntar ett ögonblick under tiden som maskinen startar upp. Så där då var maskinen igång. Vi kan se att den är igång genom att vi till exempel går till sidan med hjälp av SSH, så jag loggar in på min Debian-server. Krille var mitt användarnamn och Debserver var namnet som jag har gett min server. Lösenordet. Jag satte ordet hemligt. Du kanske satte något annat. Nu ska vi editera lite webbfiler här, tänkte jag. Och vi kan väl ta oss till våran webbrotkatalog och se vad som finns i webbrotkatalogen. Här ligger en POP-fil och en vanlig fil och en WordPress-installation. Jag tänkte om vi tar och kikar på våran webbsida så ser våran webbrot ut på det här sättet. Och här har vi den vanliga HTML-filen och vi har en POP-info där också. Jag ska nu försöka att connecta till databasen som vi har. Och för att göra det där så behöver vi göra oss en ny sida. Som vi ser här så är det bara rotanvändaren som har rättigheter att skapa saker och ting här. Så jag använder ordet su-root för att bli rotanvändare och anger lösenordet superhemligt. Så, nu kan vi se att vi är i våran webbrot. Om vi skriver pvd så får vi reda på vilken mapp vi är i och vi är i webbrot-mappen. Så, nu ska vi då ta och göra ett litet POP-skript som connectar till databasen och visar ut sakerna som finns i databasen. Jag använder Nano för att göra den här och det jag vill lista ut är medlemmarna. Så jag skapar mig en ny POP-fil som heter medlemmar.pop. Vad är det då för någonting som vi har i vår databas? Vi kan väl titta på POP My Admin. Jag loggar in på POP med admin med Krille och hemligt. Krille-användaren var ju den som jag skapade och nyss gav alla rättigheter. Om vi tittar på databasen Krille så finns det där en tabell som heter medlemmar. Och i tabellen medlemmar finns det några personer. De här personerna vill jag nu skriva ut med hjälp av ett POP-skript. Och det tar vi väl och sätter igång och gör nu. När jag gör POP så skriver jag starttag frågetecken POP. När jag slutar POP så skriver jag frågetecken och tagg. Sluttaggen där, det är det som gör att jag berättar för Apache att den här filen använder sig av POP. Jag behöver slutligen. Vi kan säga som så här, de där två sträckorna är en kommentar. Vi ska göra detta i några olika steg. Först ska vi koppla upp oss mot servern, alltså databasservern eller databasservern. Det är det första vi ska göra. Efter vi har kopplat upp oss mot databasen så har vi en så kallad SQL-fråga som vi ska ställa. Så i det andra steget så ska vi ställa vår SQL-fråga. När vi har ställt frågan, SQL-frågan är den som frågar databasen helt enkelt om till exempel vilka medlemmar som finns. Tredje steget, då har vi ställt vår fråga och fått ett svar som vi vill visa upp innehållet i tabellen.
Vi behöver berätta vilken tabell som vi vill fråga om. Och i det fjärde och sista steget så behöver vi stänga kopplingen till databasen. Så, de fyra stegen ska vi göra. För att göra det här, för att framförallt koppla upp oss mot databasservern, så behöver vi berätta till exempel lite grann om användarnamn och lösenord och sånt där. Jag tycker det är lättast att göra lite variabler, så vi gör oss en variabel för vilken användare. Jag skapade användaren Krille. Det här är alltså det som jag loggar in med. När jag loggar in i POP med admin så har vi ju skapat oss en användare i databasen. I mitt fall så heter användaren Krille med lösenordet hemligt. I ditt fall troligtvis något annat. Det är den användaren som du har på systemet. Den användaren ska även prata med databasen och det är det som du matar in här. Så, user behöver vi. Jag behöver ett password och användaren Krille hade lösenordet hemligt. Det första tecknet som vi skriver här är alltså ett dollartecken. Dollartecknet i POP betyder att nu är det ett namn på en variabel. Vad det lider så kommer vi i andra kurser att få reda på lite mer exakt om hur variabler ser ut och hur variabler fungerar. Vi ska koppla upp oss med ett username och ett password och vi behöver koppla upp oss mot någon viss resurs, så jag deklarerar en variabel host som är vilken dator vi vill koppla upp oss mot. Localhost är datorn, det vill säga namnet är samma som våran virtuella maskin. Det sista vi behöver ange är vilken databas som vi vill använda oss av. Och databasen hette i mitt fall samma som användarnamnet. Jag kan här ute i POP med admin även se att namnet på databasen som jag vill använda mig av är Krille. Och namnet på min användare och namnet på min databas är de samma. Så, nu ska vi då göra steg nummer ett. Vi behöver skapa oss en koppling mot våran databas i POP. Så hur gör vi då det? Vi behöver skapa oss en länk till databasen. Så jag börjar med att säga att jag vill skapa mig en länk. För att använda mig av den här länken så vill jag använda mig av en så kallad MySQLi Connect för att connecta till den här databasen. MySQLi Connect vill veta vem som ska koppla upp sig, vad lösenordet är, vilken host det rör sig om och vilken databas man vill koppla upp sig mot. Så vi berättar väl det, att våran user, nu ska vi se här. Nej, först och främst berättar vi vilken host vi vill prata med. Sedan berättar vi vilken user som vi vill logga in med. Därefter berättar vi vilket lösenord som ska användas. Och slutligen vilken databas som vi vill använda oss av. Vi försöker här att göra en uppkoppling till en viss server med ett användarnamn och ett lösenord. Det där kommer ju nog att funka, men kanske inte hundraprocentigt. Vi vill, om det går fel, skriva ut ett litet meddelande som säger att det går fel. Jag brukar skriva meddelanden på det här sättet att vi försöker att göra oss en MySQLi-koppling. Men om det där inte går, or die. Die betyder att vi avslutar POP-skriptet med ett felmeddelande. Och det här felmeddelandet kan vi skriva till exempel som kunde inte koppla upp mig. Så där, nu har vi gjort våran koppling till databasen. Så om det här fungerar så har vi en koppling till databasen. Nästa sak är att ställa våran fråga. Frågan får ett svar och det här svaret sparar vi undan i en variabel. Vi kan kalla den för result. Så, hur ställer vi då frågan? Jo, vi har ju en länk. Den här länken vill vi ställa en fråga på. Man säger $link pil query för att ställa en fråga.
Vad är det då för fråga som vi vill ställa? Vi vill välja ut alla saker som finns i den här tabellen medlemmar. Så med SQL säger vi select, stjärna, from och vad tabellen heter som vi vill prata med. Tabellen heter ju medlemmar. Så på det sättet skriver vi våran SQL-fråga. Jag brukar vän av ordning avsluta frågan med ett semikolon, för då blir MySQL extra glad. Men även en sån där fråga kan ju gå fel. Låt oss säga att jag exempelvis stavar fel på medlemmar eller väljer någon tabell som inte finns. Även här finns det möjlighet att saker och ting går fel. Så jag brukar alltid säga or die och ett felmeddelande. Exempelvis kunde inte ställa den frågan. Så där. Nu har vi gjort våran koppling mot databasen. Vi har ställt våran SQL-fråga. Dags att visa upp vad vi fick för svar. Vi kommer att få flera stycken svar. Jag vill minnas att jag hade 5 stycken personer i databasen. Så troligtvis får vi då 5 stycken svar. Jag använder en loop för att hämta ut alla svar som vi får. Så loopen som jag använder mig av är en while-loop, och nu ska vi då med programmering hämta ut den första raden som vi fick som svar och skriva ut den. Sen ska vi hämta ut nästa rad, skriva ut den, hämta ut tredje raden, skriva ut den och så vidare. Allt det här gör vi i en while-loop. While-loopen slutar när det inte längre finns några saker att hämta ur databasen och skriva ut. Så där. Det jag vill hämta ut är rader. Så jag deklarerar en variabel som jag kallar för rad. Och nu vill vi då sätta igång och hämta ut den första raden. Det gör vi genom att säga MySQL i fetch array. Så MySQL i fetch array använder vi för att hämta ut saker. Det vi vill hämta ut ligger ju lagrat i variabeln result. På raden ovanför har vi ju ställt en fråga. Hämta alla medlemmar i databasen. Det sparas undan som en variabel som vi kallar för result. Och sedan så vill vi då använda oss av MySQL i fetch array för att hämta ut rad för rad i den här som vi har då fått fram. Så, nu ska vi skriva ut, och det här är bland det sista vi behöver göra. Om vi säger ordet echo. Sådär, vi vill använda echo för att skriva ut saker och ting. Och vad vi då hade för någonting, om vi tittar på våran tabell, så hade vi då fornamn, efternamn och telefonnummer. De där sakerna vi vill skriva ut. Fornamn. Och kan ha ett kolon där till och med. Vi ska skriva ut texten fornamn, och därefter ska det komma ut det som ligger lagrat i databasen under kolumnen fornamn på den första raden. För att hämta ut det där så tittar vi på raden ovanför. I while-loopen så har vi ju plockat ut en rad, så vi säger att den här raden, den innehåller en datamedlem eller en kolumn som heter fornamn. Den där vill vi skriva ut. Jag använder punkten för att konkatenera, det vill säga lägga på mer text. Och den andra texten jag vill lägga på, ska vi se om vi kan få det lite vackert där också. Den andra texten jag vill lägga på är nästa kolumn som är efternamn. På samma sätt så skriver jag ut det som finns i raden med kolumnen som heter efternamn. Och slutligen så skriver vi ut, där har vi det vackert, telefon. Vi ska skriva ut telefonnumret till personen också. Och telefonnumret ligger i raden som har titeln, telefonnummer, vill jag minnas att jag kallade det där. Vi tittar på lappen där, jajamensan. Fornamn, efternamn och telefonnummer var utskrivet på den där. De där sakerna vill jag skriva ut. Vi kan väl göra det lite ännu vackrare och skriva ut ett BR efter det där är
utskrivet också. Så där, nu har vi då skrivit ut allting som behövs och det sista steget är att stänga kopplingen till databasen. Det gör vi genom att säga till våran link och så pil och det vi vill göra är close. Så link, pil, close. Ctrl O för att spara filen. Och det vi har gjort nu, om vi recappar lite grann, är att vi har deklarerat lite variabler till att börja med. Själva grejen i filen gjorde vi 3 steg. Steg nummer 1, där gör vi oss en uppkoppling till servern. Där använder vi MySQL Connect. Steg nummer 2, där ställer vi själva SQL-frågan. Och det gör vi genom att säga $link. Pil query. Pilen är ju inget normalt tecken på tangentbordet så minus och sluttagg blir den där tjottaballongen. Och sedan så säger vi inom dubbelfnuttar själva SQL-frågan, det vill säga det vi vill fråga databasen om. Och sedan så tar vi och får ett svar utifrån det här. Det här svaret skickar vi in i en funktion som heter MySQL Fetch Array. Den hämtar ut första raden och sedan så skriver vi ut rad 1 och hämtar ut den som hade titeln fornamn, efternamn och telefonnummer. Sedan går vi till rad nummer 2 och skriver ut det som låg på rad nummer 2 under fornamn, efternamn, telefonnummer och så vidare. Ända tills dess att det inte finns något längre kvar att hitta i databasen och då är vi färdiga. Vi hoppar till webbläsaren, öppnar en ny flik och tar oss till DebServer. Här har vi nu fått filen medlemmar.php, det var den filen vi skapade alldeles precis. Och trycker vi på medlemmar så kommer det ut Christian, efternamn, Olsson, telefon. Det kom inte ut så vackert, jag tycker att vi kan lägga in lite radbrytningar här och var i den här för att få det lite vackrare. Så vi lägger in en radbryt här, en BR framför varje. Och sen så kan vi väl ha en extra BR. Det här är inte webbutvecklingskurs, så nu får vi lov att använda oss av flera stycken BR-ar. Ctrl O för att spara det där. Hoppa tillbaka till webbläsaren och en reload. Och vi ser att vi har fått ut förnamn, efternamn och telefonnummer till alla personer som finns i vår databas. I det här fallet så var det hela. Hur många var det? 5 stycken personer ligger lagrade och här skriver vi ut person för person för person för person. Och allt det här är då möjligt på grund av att vi har gjort ett litet POP-skript som helt sonika ber mig att lista ut alla sakerna som finns. Vi har använt oss av databasanvändaren och tabellen som användaren Krille gjorde och därför så var det då just den där som vi connectade med. Det var det som var vårt username och password. Du har med största säkerhet något annat användarnamn och något annat lösenord, så naturligtvis är det de sakerna som du ska fylla i just din uppgift när du tränar på det här. Jag hoppas att det var lite lärorikt och mycket mer om POP finns det att lära sig på helt andra kurser och helt andra tillfällen. Tack för mig, hej på ses!